Vi ska närmast fortsätta klockan 19 med Sant och sånt. Och efter Rapport så är det dags för en ny serie, en så kallad häftig serie, med Michael Knight och hans fantastiska bil på jakt efter all ondska, eller ondska i alla former. Nattens riddare. Teaterkrönikan handlar mestadels om det nyligen timade Stanislavski-symposiet i Stockholm. Och i Fred och krig, som är det tredje programmet i serien om svensk utrikespolitik, där intervjuas bland andra Inga Thorsson om nedrustningar och hotet om kärnvapenkrig. Och man kan också med datorernas hjälp visa vad som kan hända vid ett kärnvapenkrig, vilket man också gör i programmet Fred och krig. Final i rockbandstävlingen, det innebär Fryshusets i Stockholm. Rockbandstävling som pågått under våren och som finalade nu den 1 juni. Och det får vi alltså se här i TV2 klockan 23:10. Och det pågår till några minuter över midnatt. Mönstra på i båten Fabian och sticker ut så fort vi kan. Vi sätter oss på tofterna och lägger ut från land och fattar sedan årorna med jättekraftig hand. Och vi ror, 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 fast det är tyngre än man tror. Oss fram på böljan blå och håller takt med åror två. När kraften börjar sina och armen blir för lång, vi hissar våra segel och vi stämmer upp en sång. Åh hej åh, upp mot himmelen den blå. Behaglig slör med fart och med gott humör, men allting har sin ända så vinden mojnar ut. Det är bäst vi startar motorn innan visan tagit slut. Så dunk, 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 vis till fram i segeln. Så dunk, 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 vis till fram i segeln. Vi färdas fram på många handa sätt.